Med anledning av att Wallenstam idag släppt sin delårsrapport för tredje kvartalet så står jag här med Mattias Aronsson, vice vd med ansvar för Wallenstams verksamhet i Stockholmsregionen och Thomas Dahl, vice vd med ansvar för Göteborgsregionen. Jag ville börja fråga dig Mattias, hur ser du på marknadsläget för bostäder i Stockholm just nu? Marknadsläget i Stockholm just kring bostäder präglas ju väldigt mycket av en stor efterfrågan för närvarande. Vi har en stark inflyttning, vi har en gammal bostadsbrist som fortfarande ligger kvar och som man försöker jobba ikapp. Vilket naturligtvis leder till att det är en enorm efterfrågan. Vi har under de här 3 kvartalen hyrt ut cirka 320 hyresrätter och sålt ungefär 100 bostadsrätter. Och efterfrågan på båda upplåtelseformerna har varit väldigt stark. Och vi ser ju att det är samma både i Stockholm och Uppsala för närvarande. Ser du att det här kommer att förändras på något sätt framöver? Nej, det kan jag inte säga att jag gör. Jag tror att vi har en lång period framför oss med stor efterfrågan på bostäder i de här regionerna. Dels så har vi fortfarande en stark inflyttning, men också i samband med att tillväxten ökar i regionen så får vi också en efterfrågan av arbetskraft som kommer ytterligare bidra till efterfrågan på bostäder. Så att, nej, jag ser egentligen i dagsläget inga risker i det. Uppsala är en relativt ny marknad för Wallenstam. Hur ser du på marknaden där? Uppsala har ju seglat upp som en väldigt stark region i sig själv och vi är väldigt glada över att kunna få vara där och vara verksamma. Vi har ju jobbat i regionen i 3-4 år, men först egentligen under det här året som vi byggstartar. Det är samma efterfrågan i Uppsala som i Stockholm och det är en studentstad och man har också möjligheten, tycker jag i varje fall, att kunna bygga väldigt citynära på väldigt attraktiva platser i Uppsala. Så att, jag tycker det är en stark och bra region. Wallenstam är ju inte ensam om att vilja bygga bostäder i Stockholm nu. Känner du någon oro för konkurrenssituationen? Nej, det kan jag inte säga att jag gör. När vi började bygga igen då 2003, då var vi nästan den enda privata bolaget som byggde hyresrätter. Och det är klart att det har ju förändrats mycket sedan dess. Det är ju många som bygger idag. Men samtidigt så ser jag nästan det mer som positivt med tanke på de mängder med bostäder som vi behöver tillföra de här regionerna så tror jag att det är bra att vi är fler som hjälps åt med det. Thomas, känner du igen den här bilden? Hur ser det ut i Göteborg? Ja, Göteborg är ju som alltid väldigt starkt. Och vi har hög efterfrågan på bostäder och också kommersiella kontor. Även på butikssidan i centrum ser det väldigt starkt ut för närvarande. Bostadsproduktionen är förhållandevis låg i stan, men det planeras väldigt mycket. Så hela stan andas av framtidstro, kan man väl säga. Ja. Och hur ser det ut med nybyggnationen på den kommersiella sidan? Ja, den är ganska låg i Göteborg och därför då så hyr man ju ut allt som kommer helt nytt. Men det finns en underliggande positiv kraft i företagandet i Göteborg för närvarande. Så att det är stor efterfrågan på bra kontor i bra lägen. Mm. Wallenstam har ju i affärsplanen förutsatt sig att bygga 1500 lägenheter totalt per år i genomsnitt över den här perioden. Hur ser förutsättningarna ut att uppnå det här? Ja, Stockholm är ju så starka så de kommer ju klara sig. Och då är ju frågan, hur blir det med Göteborg? Och det är klart att vi ligger ju jättefint till. Vi ligger på en nivå på cirka 500, mellan 400 och 500 lägenheter per år. Lite efter, men vi kommer att komma ikapp det i slutet av affärsplanen. Kan du nämna några aktuella projekt i Göteborg? Ja, vi har ju i Mölndal Stallbacken som vi har startat. Jättefint område i anslutning till Åby travbana, nära Mölndal centrum. Vi håller på ute i Kvillebäcken och färdigställer vårt sista hus, 150 lägenheter ungefär. Och vi jobbar också med Avenyn för närvarande och där startar vi snart med ytterligare 50 lägenheter. Mattias, i Stockholm är det 850 lägenheter i produktion just nu. Hur ser förutsättningen ut framöver med nyproduktionen? Jag tycker de ser goda ut. Vi har ju kommit igång väldigt bra, även om vi kanske som Göteborg har legat lite under, men räknar med att komma ikapp under slutet av affärsplanen. Vi har ju också då under det här senaste året kan man säga lyckats förvärva en del större områden som har varit viktiga för oss
för att skapa egentligen en egen markreserv så vi också kan styra produktionsstarter på ett bättre sätt själva. Vi köpte bland annat i Sollentuna ett större område där vi hoppas kunna tillföra kanske uppåt 2000 lägenheter. Vi köpte i Sundbyberg där detaljplanen vann laga kraft redan i somras där vi förhoppningsvis påbörjar 1000 lägenheter nästa år. Och vi har Ekerö och glädjande nog också under det här kvartalet så har ju vårt långa arbete i Älta nu så har man tagit det programmet så att även den större utvecklingsområdet kommer att starta upp. Så att jag känner mig väldigt positiv och optimistisk att vi kommer att hålla uppe byggnivåerna. Då vill jag tacka er så mycket för det. Tack. Tack. Susanne Linde, CFO på Wallenstam. Om vi går in lite mer på Wallenstams resultat för tredje kvartalet 2015, hur skulle du vilja kommentera det? Verksamheten går fortsatt väldigt bra. Om vi börjar med vårt förvaltningsresultat så är det hela 10% bättre än motsvarande period föregående år. Och det är fantastiskt bra om man tänker på att vi har sålt väldigt mycket fastigheter under både det här året och även föregående år. Men på grund av att vår nyproduktion kommer in och påverkar förvaltningsresultatet positivt och även våra befintliga fastigheter, att vi jobbar med uthyrningen av dem och drifteffektiviserar dem, så får vi ett bättre förvaltningsresultat. Men det är också på grund av vårt finansnetto som är hela 60 miljoner bättre än föregående år. Det beror delvis på att vi valt att amortera mycket av våra skulder så att vi har en skuld som är strax över 1 miljard lägre än föregående år. Och det i kombination med det här låga ränteläget som är nu gör det förbättrade finansnettot. Vi har också en hel del bostadsrättsproduktioner igång, 156 lägenheter, varav alla är sålda. Men ungefär bara hälften av dem är tillträdda, alltså ekonomiskt tillträdda under det här kvartalet. Så resterande del kommer komma under nästa kvartal. Vi har också vår nyproduktion där vi har startat i det här kvartalet 110 lägenheter i Helsingborg. Och även den här nyproduktionen visar sig i våra värdeförändringar i år av våra fastigheter, eller det här kvartalet, så står det för 80% av våra totala värdeförändringar. Men driftnettot verkar ha försämrats jämfört med motsvarande period förra året. Hur kommer det sig? Ja, i absoluta tal så är det så. Men om man tittar på i befintligt bestånd, jämförbart bestånd och ihop med vår nyproduktion så har vi faktiskt ökat vårt driftnetto med 5%. Men det är ju på grund av de här fastighetsförsäljningarna som jag nämnde innan som det ser negativt ut. Wallenstam har ju som mål att ha en substansvärdestillväxt om 10% i snitt per år. Hur skapas den värdetillväxten? Ja, vi ska ju vara affärsmässiga alla beslut som vi tar och de här värdena skapas ju på ett flertal olika sätt. Dels är det på grund av vår värdeskapande nyproduktion där vi visar en tillväxt på 30-40% per investerad krona. Men det är också att vi ska ta hand om de fastigheterna vi har i form av lönsamma ombyggnationer, energieffektiviseringar och annat. Men framförallt också att ta hand om våra kunder och se till att ha våra ytor uthyrda. Kan du förklara hur och när värdet i nyproduktionsprocessen skapas? Ja, då får jag dela upp det i 2 delar för vi bygger både hyresrätter och bostadsrätter. Och vad det gäller hyresrätter så värderar vi dem successivt under projektets tid då vi tar ungefär hälften av övervärdet och fördelar ut utifrån färdigställande. Och resterande andra hälften av övervärdet kommer när fastigheten faktiskt är inflyttad och klar. Med tillägg för en liten riskpremie som vi bibehåller under första året som den är i drift. Vad det gäller bostadsrätter så redovisar de till anskaffningsvärde och investerat belopp fram till den dagen egentligen kunden tillträder sin lägenhet, ekonomiskt tillträder. Då sker resultatavräkningen och vinstavräkningen på de projekten. Wallenstam är ju både ett fastighetsbolag och ett byggande bolag. Hur tycker du att man ska tänka när man jämför oss med andra bolag? Ja, vår produktion är ju en större och större del av vår verksamhet och det är lätt att man glömmer det när man tittar på vårt exempelvis substansvärde som är ett bokslutsvärde. Vad säger man är värdet på det här bolaget idag? Vår produktionsdel, vi kan jämföra oss med en maskin som genererar värdetillväxt varje år.
Och det är det som jag tror att man glömmer lätt när man tittar på Wallenstams aktie. Avslutningsvis då, hur ser du på framtiden för Wallenstam? Ja, vi bygger ju och förvaltar en produkt som är otroligt efterfrågad på de marknaderna där vi är. Och det är ju ihop med den kostnadseffektiva byggnationen som vi har och vår finansiella styrka och de här stadsutvecklingsprojekten som Mattias och Thomas har pratat om innan. Den kombinationen gör så att jag ser väldigt, väldigt ljust på vår framtid. Tackar för det, Susanne. Tack.